Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Nu har jag fyndat på elfynd igen. Och, ja, då har vi massa bubbelplast runt kartongen här. Och se om vi ska lyckas få upp den här kartongen då. Det var ju ganska ordentligt med bubbelplast. Och det här då, det är ju en bakmaskin från OBH Nordica, modell Inox 6544. Nu så börjar kartongen och synas i alla fall. Det har ju blivit så väldigt dyrt med bröd. Och då inbillar jag mig att det måste väl vara ganska praktiskt med en sån här bakmaskin. Bara hälla ner grejerna och så ställa in ett klockslag när man vill att det ska vara klart. Och sen på morgonen så har man nybakat bröd liksom. Så, ja. Och nu när det var fyndvarupris på elfynd då. Det var inte så där jättemycket billigare, men det var i alla fall lite billigare. Och ja, det syns väl att den här kartongen var öppnad. Det är lite, syns att den här tejpen har varit avriven förut. Om ni tittar där. Ja. Ska vi se då. 91 kronor billigare var den här. Ja, den här var lite knölig också. 91 kronor billigare eller 9,08%. Då har vi frigolit, ska vi se. Tar vi bort den. Ja, det här var ju ett sprucket där. Här hade vi plasten låg bara uppe på så där. Nu får jag nog ta och resa på mig så jag lyckas plocka ur den här också. Ja, där hade vi några mer plast som låg. Ja, det är ju som ett handtag på den, vad praktiskt. Ja, här ser vi att frigoliten var mer sprucken. Fattades lite bitar där. Ja. I svart och rostfritt. Och ungefär kan det vara en meter kabel. Och sen har vi som ett lock här då. Och lite mer packmaterial och ännu mer packmaterial. Här har vi väl ännu mer packmaterial och så har vi en grej här. Jag vet inte vad det är. Det är, ja, det är väl tesked och matsked i samma. Det var ju lite praktiskt. Och sen har vi, ja, det här är väl själva vispen eller vad man ska kalla det för. Och ett mätmått. Och sen har vi, nu ska vi se hur det här ser ut. Sitter den där fast? Ja, det gör han nog. Men hur ska man diska den då? Nej, så. Tänkte väl, det måste ju gå att få lös. Så ser den ut. Och ja, sen är det som en värme
slinga där nere bara. Ja, det var inte så mycket egentligen. Jag får se om jag lyckas. Den där ska väl vara... Ja, den måste vara så. Ja. Då var den på plats. Jag bara sätta ner den. Ja, men... Det här gångjärnet kändes väl lite sist och där, alltså... Lite väl glappt, men... Locket känns väl lite sådär halvrappligt. Det känns lite plastigt och sådär, men sen har vi rostfritt på sidorna här och... Ja... Den ser väl ganska okej ut, va? Så får jag väl se hur det funkar och baka med den här och se om man lyckas få något gott bröd. Så jag tar väl och provkör den här och sen tar jag väl och gör en mer video och visa lite hur det... Kan bli att provsmaka lite bröd och så här. Jag ska se om inte det var recept här i också. Jo då, det är det. Ljust formbröd, lingonbröd, italienskt bröd, solrosbröd, grekiskt bröd. Nobisbröd, bondbröd, grovt formbröd, kavring, mörkt lantbröd, vörtbröd, rågsikt, fruktbröd, saffransbröd, långskorpor, vitt snabbbröd, filmjölksbröd, sandwichbröd, oliv- och fetaostbullar, pizza. Ja, det var ju lustigt. Ja, ja. Cranksbullar, jordgubbssylt. Ja, det ska vi åt de där cranksbullarna. Hallonsylt. Citrusmarmelad. Glutenfritt bröd. Receptfritt ljust formbröd. Vitt formbröd med bovete. Filmjölksbröd. Blandbröd. Ja, det var en väldans massa här tycker jag. Så, ja. Jag tänkte jag skulle börja med ljust formbröd och testa i den här. Det är ju, det måste ju vara som typ långfranska antar jag. Så, och det ska vara vatten, 3 deciliter. Och sen ska det vara olja eller flytande margarin, 2 matskedar. Vetemjöl eller vetemjöl special 7,5 deciliter. Socker 2,5 teskedar. Salt 2,5 teskedar. Och den tycker att det ska ta 3 timmar. Och då är det 900 gram. Ja, det blir ju spännande. Det här blir ju betydligt billigare än att springa och köpa bröd. För nu har brödpriserna, så det är ju sanslöst. Men förut så kunde jag köpa en Skogaholms limpa för 18,90 och nu kostar de närmare 30 kronor liksom, ibland till och med över 30 kronor, så brödpriserna har ju bara skenat. Av den anledningen så tycker jag att det är väl välinvesterade pengar att köpa en sån här. Och ja, sen färskt bröd på morgon dessutom, kan det bli bättre? Så ja, det var väl årets julklapp för x antal år sedan. Och sen vet jag inte, det var inte så många som använde dem. Det var väl många som sålde iväg dem och tyckte att ja, det var väl kul i början och sådär. Men nu med brödpriserna så, ja, det blir ju så himla mycket billigare. Så jag hoppas att det här fungerar bra. Och ja, jag kommer väl att göra en video och berätta lite. Och framförallt filma precis när den nästan är färdig. Och sen provsmaka brödet och så här och säga vad jag tycker och allting sånt här. Så ja, det blir spännande det här tycker jag. Och se om det blir gott bröd liksom.
Det blir ju otroligt billigt i jämförelse med att köpa bröd på butik i alla fall. Så den här bakmaskinen, den kommer jag väl att tjäna in ganska fort, misstänker jag i alla fall. Jag ska väl ta och räkna ut vad jag betalar för ingredienserna totalt och sen vad brödet kostar och hur mycket jag spar på en sån här franska exempelvis. Hur mycket prisskillnad det blir. Då vet man ju hur många långfranskar måste jag liksom baka i den här för att tjäna in den här maskinen. Nu blir det ju lite färre åt mig eftersom jag köpte den som Demax ifrån elfynd.se från Värnamo. Men annars 990 kronor är billigaste priset på prisjakt, så det är inte så där jättemycket dyrare. Och jag läste lite olika tester på bakmaskiner och då var det här en av de bättre i alla fall. Så den ska väl vara helt okej. Ja, kul att ni tittar och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna åter. Hej då!